Ja, Jesus. Amazon har verkligen bestämt sig för att livet ska vara friktionsfritt och så enkelt att leva som möjligt. Åtminstone när det gäller vår shopping. I natt så lanserar de en ny tjänst som blir tillgänglig den 8 november i 31 städer i USA. Som bygger på två stycken komponenter, två produkter. Det är en kamera som heter Amazon Cloud Camera. Och så är det ett låskoncept som man kallar för Amazon Key. Du köper de här två produkterna för $249.99, alltså $250. Amazon monterar det i din dörr och ser till att kameran kommer på plats. Och sen så signar du upp när du handlar hos Amazon och säger att jag godkänner det här, den här leveransen innanför min dörr. Det betyder alltså att när budet kommer hem med dina varor så scannar de streckkoden och från centralt håll så verifierar man att det är rätt vara med rätt bud på rätt plats vid rätt tidpunkt. Och då låser man upp dörren och så startar kameran på insidan. Så att du kan alltså övervaka, du har en app i din telefon där du kan se okej, nu är budet på plats och dörren är upplåst och jag kan se hur de sätter in grejerna eller jag kan kolla det i efterhand. Och allt det här handlar naturligtvis om att skapa trygghet i det här konceptet med att släppa in någon i din lägenhet. Om man då kombinerar det här med det som redan finns och har funnits i 12 år tror jag som heter Amazon Prime som är en prenumerationstjänst på gratis frakt och same day delivery så betalar du alltså $10 i månaden för gratis frakt till innanför din ytterdörr så att grejerna står alltså inne i hallen när du kommer hem. Och kombinerar vi det sen ytterligare med det faktum att Alexa, ni vet den här tjänsten ifrån Amazon där vi pratar med Echo och andra devices i vårt hem. Så kan vi ju idag lägga upp grejer på shoppinglistan och säga jag behöver kaffe och toapapper. Alexa, jag behöver kaffe och toapapper och sen när vi kommer hem på eftermiddagen så står det inne i hallen. Men vi kan ju ta det ett steg längre och verkligen lita på Amazon och låta Alexa lyssna hela tiden efter signaler som inte är så uppenbara. Att jag inte behöver säga liksom sätta upp det här på min shoppinglista utan den hör när jag hojtar efter Kattis att jag behöver toapapper eller när jag svär på morgonen över att kaffet håller på att ta slut och sådär så fångar den upp det och vi sänker graden av friktion en nivå till. Och just det här med att sänka graden av friktion, det är superhäftigt för att det är så tydligt i allting Amazon gör. När de nu experimenterar med fysiska butiker, det konceptet man kallar för Amazon Go, så är det ju samma sak där. Du ska inte ens behöva ta upp telefonen ur fickan utan den känner av när du kommer in i butiken med avancerad AI, förvisso specialiserad AI, så känner den av hur du rör dig, vilka grejer du plockar på dig, vad du har i korgen, vad du har i kassan. Och när du lämnar butiken så behöver du inte heller plocka upp telefonen eller scanna något kvitto eller någonting utan allt det här sker helt friktionslöst. Och det är naturligtvis den här visionen om att förenkla och det vet vi att de som är duktigast på att förenkla i den digitala världen det är de som vinner. Det här bygger naturligtvis på massor av trust, massor av förtroende och tillit till Amazon. Men det känns som att vi redan har tagit det steget, att vi redan har passerat den gränsen. Och att lägga sitt digitala lås och att lägga liksom den här tillgängligheten till lägenheten i Amazons händer, det känns nog ganska tilltalande för många amerikaner. Och kanske för oss här hemma snart också, för nu pratas det ju allvarligt om att Amazon är på väg till Sverige. Och jag kan säga att den här tjänsten, den hade jag älskat. Precis som att jag vet att det är en hit för Volvo med det här att man kan få matvarorna och leveransen in i bakluckan på bilen om du låter handlaren komma åt din Volvo. Eller som jag vet att Glue, det här svenska företaget som också jobbar med digitala lås, håller på med någonting som man kallar för Glue Delivery. Som är i princip samma koncept men där man då behöver göra avtal via de olika handlare. Amazon är ju den här helhetsleverantören och det är ju det som är en av deras styrkor. Och en liten kul poäng här är också att en av de låsleverantörer som man jobbar med i det här konceptet nu, det är Yale, ett företag som jag jobbar med för ett tag sedan. Och där en av de idéerna som vi brainstormade fram, det var just att man skulle hitta en koppling till Amazon för att få det här friktionslösa flödet på plats. Anyway, vad jag tycker vi behöver fundera på, det är samma bana här som Amazon är inne på, att sänka friktionen. Så titta dig omkring här nu och se, vad finns det för saker, vad finns det för pain points i din vardag där du skulle kunna hitta någon möjlighet att sänka friktionen och göra det smidigare och enklare. Du kanske har en vinnarlösning där. Och så naturligtvis, vi ser fram emot Amazon tycker jag, i Sverige. Med
Amazon Key och Amazon Cloud Camera. Välkommen in i min lägenhet, Amazon.